Och vill vi bli bättre som spelare så handlar det ju någonstans om att träna. Något som är väldigt effektivt är att träna en mot en på olika sätt. Vi kan spela cross diagonalt. Det som är viktigt att tänka på då är att vi behöver justera det med lite regler. Så den andra studsen på bollen ska vara på motståndarens halva. Så den andra studsen är inne hos min partner. Ett annat exempel är en sån boll. Den är också inne för att andra studsen på bollen är i diagonalen. Den här kan vi spela som en vanlig match med serv och allting. Men vi kan också bara sätta igång bollen med en start som vi vill träna på. Till exempel att jag ger Sergio en lob och han börjar med bandejan. Antingen för att han vill träna på sin bandeja i matchsituation. Eller att jag vill träna på att ta emot hans bandeja. Vi får liksom träning båda två på det sättet. Okej. Okay. You start with a lob, yeah. And just play. Ja. Yeah. Okej. Okay. Så då startar jag med en lob då. All the time can play as two points with a serve. Oh, no. Två exempel på crossspel och ett annat exempel som är väldigt effektivt att träna på och vi spelar parallellt istället. Då försvinner vinklarna och vi har i princip bara tempot på bollen och djupet på bollen att jobba med. Nu sätter vi upp övningen så att Sergio startar med en boll som studsar efter bakglas. Jag får träna på min raka lob och sen spelar vi fritt poängen rakt. Let's go! You have to say sorry. Sorry. That's it. Ah, he's good. Enough. Vet inte om den var så bra, men det var en lång poäng. Do we have any more exercises? About what? That is like one on one. No.